Välkommen till helgmålssamtal från Santa Clara kyrka. Imorgon firar vi första söndagen i fastan och veckans tema är prövningens stund. Med mig ikväll har jag Johannes, Elin och mitt namn är Charbel. Häng med! Morgondagens evangelium är hämtat från Markus kapitel 1 och verserna 12 och 13. Anden drev Jesus ut i öknen och han var i öknen 40 dagar och sattes på prov av Satan. Han levde bland de vilda djuren och änglarna betjänade honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. När jag läste den här texten häromdagen, jag kommer att tänka på när vi ber, Jesus lärde oss att be Fader vår ju. Och där framåt slutet någonstans säger vi, och inled oss icke i frestelse, eller utsätt inte oss för prövning. Mm. Det ska vi be ju. Det är kanske för att vi har inte makt att stå emot om inte Jesus är med. Men här, samma ande som vid dopet kom över Jesus, den heliga ande, samma ande drev Jesus ut i öknen alltså. Vad ska han göra ut i öknen? 40 dagar utan mat, utan behövde han bevisa någonting eller du vet, sådana här tankar man får ju. Spännande. Mm. Jag tänker att öknen är ju en paradoxal plats. Mm. Det är till synes livlös, en obarmhärtig hetta på dagen, en obarmhärtig kyla på natten. Utan mat. Det är utsatthetens landskap. Mm. Ja. Och att öknen är ju också besinningens plats. Det är där jag kommer till mig själv. Det är där jag hinner ifatt mig själv. Mm. Just för att jag är avskalad på allt yttre. Sen finns det under ytan liv. Mm. Och det kan man också tänka här. Gud för ut Jesus i öknen. Mm. Och där möter han utmaningarna. Vad är det han frestas med? Jo, det är makten och pengarna, guldet. Genvärd. Ja, han för upp honom till ett högt berg. Han ser ut över tänkbara maktanspråk och allt guld blir ditt om du bara faller ner och tillber. Ja, det är ju en parallell ställe till det där. Men det är samma tematik, att Kristus blir utsatt för frestelse som vi blir. Med den skillnaden att han kan avvisa det. Elin? Ja, men jag tänker liksom ibland, vi pratar om öknen. Och vi sitter här i hjärtat av Stockholm. Mm. Det är massor av människor som cirkulerar kring utanför den här platsen. Också en öken. Och det här är också en öken, tänker jag. Och jag tänker just att det kanske är enormt. Och alltså jag tänker både i stan men också sociala medier. Där är bruset, suset, allt som vill dra oss ifrån stillheten. Att dra sig undan. Jag tror att liksom vi alla utsätts just för de här ökenperioderna ibland. Då vi också prövas i just det här, vad är det som drar mig? Liksom? Framgång, materiella liksom, tillgångar, social eller nätverks, liksom, status, eller social status. Allt sånt där kan vi prövas i och bli frestade av. Det som går att ta på. Men min erfarenhet är att det aldrig ger liksom den där friden, den där som man söker efter. Som Jesus till slut, liksom, eller Jesus får uppleva ju också. Han kunde ju falla en sten om han vill. Exakt, han kunde ju det. Ja. Men det är kanske meningen, och det är ju kyrkans som hjälper oss att gå igenom och hjälpa oss att leva vårt kristna liv. Att vi har ju det här temat och 40 dagar fasta och så. Mm. Så att man kan, även om man jobbar eller är aktiv ute i det sociala och sådär, att man kan ändå ju avsäga sig någonting under 40 dagar. Det kan vara mat, det kan vara på nätet eller så här. Så det är lite olika, men
Men det är ju häpnadsväckande att Jesus drog sig undan från allt. Ja. Det enda han hade bara sin himmelske fader som han gång på gång tjatade om. Min himmelske fader, min himmelske fader. På ett positivt sätt ju, såklart ju. Mm. Nej, men det här är ju viktigt också därför att fastetiden som föregår den ena av kyrkans två stora högtider. Mm. Påsken, ja. Livets seger över döden. Det här är en förberedelsetid för det. Ja. Och detsamma gäller ju advent före jul. Det är också en förberedelsetid. Precis. Att man besinnar sig, att man på ett sätt som du säger, Kärbel, skalar av. Man går in i en sorts enkelhetens tillvaro för att få fokus på det viktiga. Mm. Och där är ju paradoxalt med denna öken som ju frestar oss och utsätter oss för prövning, verkligen. Ja. Det är en väldigt vacker bön det där. Utsätt oss inte för prövning. Nej. Alltså befria oss inte från prövning. Nej, just det. Nej, utsätt dig. Men att utsättas i sin ensamhet, det är svårt. Och där kommer Kristus till vår hjälp. Precis. Och den lilla skillnaden tycker jag, för man kan inte be om att få slippa saker. Nej. För det hör till ett mänskligt liv och till mognaden i ett mänskligt liv. Att, alltså, räkmackans folk är odrägliga. Ja. Därför att de får aldrig möta svårigheterna. Det roliga med det hela med Jesus är att han genomgick allt. Mm. Alltså han upplevde allt. Han föddes på ett stall. Han fick vara hungrig. Han fick antagligen gråta, skrika. Hans föräldrar tappade honom, allt det som man känner till, och sen ut i öknen, sen på korset. Jag kommer ihåg att du berättade en gång om Jordanfloden, att det är han kom längst ner på jorden, alltså lägsta punkt. Och lite han är mäktig att trösta oss, att hjälpa oss, eftersom han har upplevt allt det här. Han tog på sig våra sjukdomar. Ja. Men det är jättefint sagt. Jo. Han har makten att trösta oss. Han har ju det. Och varför? Alltså, jo, för att han själv har varit. Jag kan återberätta lite om min öken. Min öken blev det här stora hålet i mitt hjärta som vägrade. Jag jobbade, jag hade mycket pengar och så, men det var allting som gnagde i mitt samvete. Och det var alltid något som saknades. Och till slut så var det, jag förstod det, att det är Jesus som behöver. Mm. Han knackar på dörren. Han vill ju komma in i. Och hur än jag vrider och vänder och tänker att det här klarar jag av eller klarar jag, nej, det klarar jag inte av. Och om det är något svårt så har Jesus upplevt ännu svårare. Ja. Och återigen, det är trösterikt att veta att han har gått igenom det också. Han är med mig. Även om jag inte i den här djupaste dalen eller i den här prövningen, så är han har varit med om det. Han har gått före och han är med mig i det. Det är underbart. Det. Mm. Vad är tröst för er? Ja, det är ju... ja, det är väl det att man inte är ensam. Vad tröstar oss? Det finns ju den billiga trösten. Ja, precis. Jag och det är det som man ska fasta ifrån. Just det. Ja. Jag förstår hur det är. Ja. Nej. Det förstår jag inte. Nej. Jag förstår inte din öken. Jag förstår inte din öken. Utan det är den billiga trösten ska man också hålla ifrån sig. Ja, med den stora trösten. Sjunger vi inte någonstans där han går med hela vägen? Ja. Jesus alltså. Även neråt. Ja. Och därmed måste vi sätta punkt för vårt samtal, mina vänner. Underbart. Tack för att ni tittar. Välkommen att fira högmässa med oss imorgon klockan 11. Antingen här i Santa Clara kyrkan eller i en annan kyrka nära dig. Och så ska vi lyssna på dagens bön. Å Gud, du som utgav din son i oro och ångest och lät honom bli prövad. Hjälp oss att följa honom så att vi i kraften från hans lidande och seger kan motstå ondskans alla angrepp. Genom din son Jesus Kristus vår Herre. Amen. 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 Välkommen.